Kostym av Ninni Holmqvist 1995. Singapore igen. Resecheckarna är slut, men jag har fyllt på med kontanter. Australiensiska dollar. Inte mycket, men tillräckligt. Jag blir inte längre insläppt någonstans utan att först visa upp mina tillgångar. Jag äger bara de kläderna som jag har på mig, och min tygväska innehåller bara några praktiska ting. Inga ombyten förutom en sarong från Bali. Ankomsthallen. Flygplatsen är luftkonditionerad. Ute är det 35 grader varmt. Det är kväll. Mörkt och vått. Regnperiod. Jag sätter mig ner i raden av stolar mittemot biluthyrningen med skylten Rent a car. Gräver i väskan efter adressen till Jimmy's place. Den måste ha trillat ut genom ett hål. För jag hittar den inte. Men om jag tar bussen in till stan och stiger av på någon av huvudgatorna i de kinesiska kvarteren så kommer jag säkert att känna igen mig med detsamma. Det är inte svårt att hitta i storstäder. Jag lutar mig tillbaka i stolen och slötittar på en man som står under rent-a-car-skylten och fyller i ett formulär. Glansig kostym i tungt tyg som faller tungt. Vit skjorta, guldklocka. Blanka skor och glasögon. Han är västerlänning, men ändå ganska kortväxt. Ser vältränad ut. Sval. Jag vänder blicken mot glasdörrarna. Kvinnor och män av olika färger strömmar in och ut. Turbaner, sjalar, saris, shorts, kaftaner, klänningar och jeans blandas in i varandra som en kortlek. Det som strömmar ut ser tveksam ut. Det som strömmar in är genomvåta. Och jag tänker att jag måste skaffa nya kläder. Mannen ser ganska ung ut. Ung och affärsmässig. Och jag undrar hur han ser så sval ut i alla de där kläderna. Kanske behöver affärsmän aldrig gå utanför luftkonditionerade områden. Han lämnade färdigfyllda formuläret till kvinnan bakom disken. Jag öppnar min väska igen och letar i röran efter cigarettpaketet. Där. Det är tillknycklat och cigaretterna är skrynkliga, men hela. Jag skakar fram igen och går fram till mannen som just som han får bilnycklarna i sin hand. Excuse me, säger jag. Har du eld? Sure, säger han. Sträcker fram gaständaren. Öppnar locket med tummen. Tänder. Jag möter hans blick genom glasögonen. Drar in rök och lägger samtidigt märke till en slät ring på hans ena ringfinger. Thanks, mate. Säger jag och blåser ut rök. Men när jag gör det så är jag noga med att inte blåsa i ansiktet på honom. Australian? Frågar han med amerikansk accent. Jag skakar på huvudet. No. Scandinavian. Han plockar upp en resväska och en liten bärbar dator från golvet. Och jag frågar om han är från New York. Yes. Yes I am. Hur visste du det? Och det var bara en gissning. Jag ser honom i ögonen igen. Och han gör en ansats till att gå mot glasdörrarna, men hejdar sig. Vill du ha lift in till stan? Är bilen luftkonditionerad? Självklart, alla bilar i Singapore är luftkonditionerade. Inte riktigt alla, säger jag. Och följer efter honom ut i den våta värmen. Kläderna slickar huden. Bilen. Vi står stilla vid rött ljus. Vindrutetorkarna viftar i högsta hastighet. Men hinner ändå bara med att vispa regnet fram och tillbaka över rutan. Han harklar sig och räcker fram handen. I'm Bob. Jag säger mitt namn och tar hans hand. Den är sval och torr. Ett fast grepp. Affärsmässigt. Skjortärmen sticker ut under kavajärmen och sten i manschettknappen glittrar tungt rött. Granat. Vad kan jag hjälpa dig? Var kan jag släppa av dig? Frågar Bob. Och håller kvar min hand en aning längre än affärsmässigt. Det blir grönt ljus och han lägger åter handen på rätten. Jag ska till ett pensionat i kineskvarteren, svarar jag. Jag kommer inte riktigt ihåg namnet på gatan, men jag vet var det ligger. Jag kör dig ända fram om du visar vägen, säger Bob. Han kör mig ända fram till Jimmy's place. Det här ser inte ut som ett pensionat, säger han. Det ser ut som ett vanligt hus med lägenheter. Det är det också. Jimmy har pensionat i sin lägenhet. Den måste vara stor. Två rum och kök.
Det kanske är stort för Singapore, stort för en kines, vad vet jag? Jimmy sover på balkongen. Jag vill träffa dig igen, säger Bob. Hur kan jag komma i kontakt med dig? Du är i kontakt med mig nu, säger jag. Hotellrummet. Dubbelsäng, heltäckningsmatta, luftkonditionering. Spegelvägg. Tavlor med vyer över berg och sjöar. Stort fönster med utsikt över stan. Långt ner på gatorna går män och kvinnor, barn och åldringar och det har slutat att regna. TV med 25 kanaler. Barskåp, ismaskin. Vad vill du ha? Frågar Bob och öppnar barskåpet. Vad finns det? Han skrattar. Säg bara vad du vill ha. Jack Daniels med is. Bob letar bland flaskorna. Det finns ingen Jack Daniels. Men Four Roses. Okej, säger jag. Four Roses blir bra. Men jag vill duscha först. På hyllan i badrummet så finns det ett schampo för damer och ett för herrar. En tvål för damer och en för herrar. Jag provar alla sorterna. När jag torkat mig tar jag damdeodorant i ena armhålan och herrdeodorant i den andra. Det hänger en svart och en vit badrock i tunn bomull på varsin krok bredvid handdukshängarna. Den svarta är störst. Jag trär ärmarna i den och sveper den om mig, knyter skärpet om midjan, viker upp ärmarna och går in i tv-rummet och tar emot min whisky. I tvn en indisk film textad på två olika språk vars tecken jag inte förstår. Jag sätter mig på sängen, får glaset i munnen och dricker en stor klunk. Bob tar av sig kavajen och hänger den på en hängare. Sen sätter han sig bredvid mig på sängkanten och lägger ena armen om mig. Med den andra lossar han lite på slipsen och knäpper upp översta knappen i skjortan. Innan han kysser mig tar han av sig glasögonen och lägger dem på nattduksbordet. Jag blundar och känner på hans överarmar, rygg och mage genom den silkiga skjortan. Känner hans fasta bak och lår genom det något grövre men ändå lena tyget i byxorna. Det är sexigt men så här riktigt kort hår, säger Bob, och drar handen av mitt huvud från pannan till nacken. Det var långt tills för en vecka sedan, säger jag. Men det trasslade ihop så jag kunde inte reda ut det. Så jag klippte av alltihopa istället. Vilken tur jag har, säger Bob. Sen knyter han upp skärpet om mitt liv. Jag är naken under badrocken. Och mager. För jag fick något slags djungelparasit när jag var på Borneo. Och sånt tar det tid att återhämta sig från. Det är något vilt och främmande över dig, säger Bob när han böjer sig ner över mig. Han kysser mig igen och innan vi börjar älska tar han av sig byxorna, hänger dem på en byxhängare, lägger klockan bredvid glasögon och ska just ta av sig skjortan när jag hejdar honom. Nej, behåll den på. Vi är ungefär lika breda över höfterna. Eller smala. Det känner jag när han ligger ovanpå. Och nästan lika långa också. Eller korta. Men han har fasta överarmar och kraftig skäggstubb som kittlar mina släta kinder. Morgon. Bob stiger upp ur sängen. Det är tidigt, säger han och går in i badrummet. Om 3 timmar börjar min konferens, säger han när han kommer tillbaka. Det betyder att vi hinner äta frukost tillsammans. Men först ska jag ut och jogga medan det ännu är svalt. Han klär sig i shorts och linne och knyter joggingskorna omsorgsfullt. Kysser mig på kinden. Jag är tillbaka om en timme, säger han. När jag blivit ensam sträcker jag mig över till Bobs sida av sängen och lyfter hans klocka från nattduksbordet. Den väger tungt i handen. 6:10. Jag lägger ner den igen. Badrummet. Jag duschar, torkar mig och betraktar sedan mitt ansikte i spegeln. Bob har kompletterat hyllan med egna hygienartiklar. Raklödder, rakhyvel, aftershave. Deodorant, solskyddsfaktor, mjällschampo och bryllkräm. Jag plockar upp tuben, skruvar av locket och pressar ut en liten klick i handen. Gnider ut den på fingrarna och drar den genom håret flera gånger. Kammar sedan håret bakåt. Det blir blankt och lägger sig lydigt ner så som jag bestämmer. Jag tvättar krämen från händerna, fyller dem sedan med mjukt moln av raklödder som jag sakta för till ansiktet. Det känns svalt mot kinderna och hakan och doftar svagt. Maskulint.
Jag trycker ut ett nytt moln ur burken och smeker ut det i armhålorna. Och ytterligare ett moln som jag fördelar över bröst, kön och ben. Jag rakar av allt hår utom det jag har på huvudet. Sen baddar jag mig med Bobs aftershave och rullar hans deodorant under armarna. Det svider. Så står jag en stund och drar in doften i näsan innan jag går in i rummet och lyfter upp Bobs resväska på sängen. Öppnar den och hittar en ren skjorta. Tar den på mig och den är silkig och mjuk. Jag tar manschettknapparna av granat och knäpper skjortärmarna med dem. Knyter slipsen om kragen. Spegelväggen. De glansiga byxorna sitter perfekt över mina höfter. De är bara något för långa när jag är barfota och Bobs skor är för stora. Men i hans resväska hittar jag flera par sockar. Riktiga, rutiga herrsockar. När jag har tre par sockar på mig samtidigt så passar skorna. Jag tittar på klockan. 7:15. Tar på mig kavajen. Står framför spegeln och känner på min kropp under allt tyget. I kavajfickorna hittar jag tändaren och en nästan full ask Lucky Strike. I högra innerfickan ligger Bobs pass. Jag lägger det på nattduksbordet. I vänster innerfickan en plånbok med kreditkort, kontanter, flygbiljett, foto på fru och barn, antar jag. Och jag tar ut allt tillsammans utom flygbiljetten och kontanterna. Och lägger det i en hög jämte passet och klockan. Och så stoppar jag tillbaka plånboken i vänster innerfickan. Klockan är nu 6:55. Jag vänder upp och ner på resväskan. Tömmer alla fack och fickor. Plockar upp min tygväska och mina egna kläder och skor från golvet. Lägger ner alltihop i Bobs tomma väska. Stänger den. Tittar i spegeln. Där står jag. Klädd. Jag plockar upp resväskan från sängen. Nickar åt mig själv. Sen går jag.